Nej, rulla. Ja, ja men Sam drack bara lite. Simon Sapphire. Thanks so much for subbing up, man. I appreciate it. Fan gör de fega. Relaxa stab. Nej, Bialy eller svenska. Ja, de stabbade. Bialy är vännen konfiga. Fy fan alltså. Jävla dansk. Ola, vill du byta din kniv mot min kniv eller? Aldrig. Jag vet inte ens vad du har. Sapphire? Nej. Försöker du skämma mig på stream också? Det är trist. I'm sorry guys, I need to talk Swedish because this is only Swedish guys. Okej, okay, vad gör vi? Jag tycker vi kör på låga, jag kan gå ut säkert mitt. Ja, vi kör en BSP. En pika mitt, close porten. Sorry guys, but it's Swedish time. Nej, nej, bara har jag hållet lag. Säkert mitt gör du. Jag ser ingen mitt uppe från CV. Där mitt. Nice. Ingen platå, kanske Xbox. Där då. Vi rushar, vi går B. En hål. Dead. Nice. Jag stannar och håller mörka. Ja, du snor den uspen också. Det är trist att spela med Kenneth. Räck på mig! Den är mot död 90. Titta 90 på honom. Alltså din jävla musik alltså! Jävligt sent. Oh, fy fan. Maybe we can win when we talk Swedish. Valde vi gå åka? Ja, det var 8 till. Be safe! Let's go, my friend! Jag lite långa. Det är ingen lång. Det kan vara mot fjol. Stiger lite CV, han backar in. Långa är lugnt. En sight. Nej, där söver. Ja, sight någonstans. Det ligger en AK lång. Oh jävlar. Flash in short. Nej, det är flash in short. En upp på sight, A-sight. Nice. Jag håller söver. Fete. Så det är jävla musik. Ja, det är jävla vad AK-rätt vart jag nu vill ha. Ja. Det är viktigt att vi fick andras musik. Ja, du har koll på läget. Let's go! En norsk. En läget. Jag gick i mitt. Bakom låda mitt. Lag. En. Han får till. Höger sida på. Flasha mitten. Akta långa spurs. Bob ligger till spawn och jag vill hålla. Alltså, jag vill ha hjälp. Ja, en är långa med AK. CT är långt. Slow. Ja, slow. Inga skott. 66 in 2 på honom. Han är avslut fortfarande. Kan det gå till på sajt eller save? Dö inte. Mot lång. Jag kommer dö nu snart i sommar. Han har 34 HP. Fan, jag kan inte planta. Fan, man kommer in så. Ut i mitt. Smoke! Det är en jävla musik. Who's on off-team? Freiberg, Riesten, Darty, and Tease. Jag vet inte fan vad jag kommer tillbaka. Jag till över. Jag kommer köra. I'm throwing a flashbang! Flashbang! Smoka CV gjorde. Du kör igen. Jag ska ha push. Ja, just kör. Kom här, Bajali. Nej, no, fuck. En avsajt, avsajt. Okej. Jag var singellådan avsajt. Okej, då.
back. Oj, oj, oj! Så att du hörde min MVP, eller? Kammare. Triggered. En läggen av någon av oss. Två CV, en till. En sight. Det är ingen lång. Oj, han är lång. Oh fuck. Kan... En av sight är en lång. Det är max, max MB. Kommer... Ligger... Jag kommer CV, akta. Just keeping you keep needing by at B window. The double E yesterday against VP. That card was fantastic and funny. Yeah. He probably got mad as fuck when I did. Han har sagt. Så är inte brorsan. Ja, det är längt. Längt. Kommer CV. På CV mot sockerbröt när det tar vägarna. Flashback! Jag dör. Men vad fan är den här eller? Smoke. Nej, det är 14, han måste spara. Jävla seriösa, jävla på det här jävla FPL. He's so smart. Very smart, much wow. Ja, jag ringer. Hej, han har avt nu. Vad fan håller han? Ja, han var långa syskon. Täcker du mitt is, eller? Mm, nej. Let's go! Let's go! Kanske. Jag litar på dig. Throwing a flashback! Var den? Throwing a flashback! Flashback! Ah, en av PCV. Fuck, han är trapp. Han backade av, tror jag. En mitt. Jag svakar mitt fort. Inte båda A-spelare, tror jag. Nej, jag tror det. En av dem. Eller båda av dem. I am blending the bomb. Jag är på Big Boss. Akta mörker. Halvmörk på Big Boss. Jag lägger han i sätt på. Jag är med. Kan alla hålla. I'm throwing a grenade. Choke is red. Han står på och skjuter på den här uppe. Jävlar vad vet vad de blir. Ja. Kan du lägga en block? Ja, jag lägger. Akta, nej, det var inte. Kan inte. Han springer in i mitt på. En mörk. Eller... Jag kommer långa, för vi får se det. Ja, vi PC nu. Han pikar långa. Två AC. En in, nära mitt. Nej, men jag kan flasha ut det i mitten. Gör det, gör det. Chilla. Jag kan pika på save också. Ja. Det är bakom. Jag var på topp innan jag kom. Jag lägger en. Ah, nej, mitt... Han såg att du flashade nu alltså. Ja, jag lägger en. Flashback. Det är fan ripp med pengarna alltså. Han har varit close och runda. Dubbel eller? Ja, kör det, kör. Bors uppa sig, en till det. Doggel! Rajgel! Avkast på flygande.
Kan man be den? Jag kan smörja CT om vi ska köra. Jag lägger en smörja CT. Jag bomber i långa efter. Ja, det blir bra. Jag kan flasha ett förbi. Jag gör det. Jag lägger den där. De block sen. Nej, de flashar också. De kom. Just push, bro. En guy en lång. En platå. En CT. Jag chillar på det. Jag snakar där i CT-bas. Jag kanske får... Blåflix bara. Häng med på TV. En dog här. Nice. En till ute mitt. Borde vara 2A alltså. Skjuta. Dog. Slå upp dog. Borde vara lång. Fuck. Jag chillar. Vi går på fire. Han är lång. Mitt på lång jag är där. Spana uppe. Oh fuck. Han lär väl springa ut lång. Får höra honom någonstans? Ja, CV eller span? Det var CV. Syn. Fuck. Rusha B va? Ja. Let's go my brothers! I had a fucking op too, man. Bra runda ändå fan. Hade jag fått en mörkare runny. Dorothy should have relaxed. Or told the other guy to peek with him together. En, två. Ja, de har fett lite cash om vi dör. Jag kör en AWP och pickar lång. Do it. Jag försöker smaka på Big Box och testa. Come on, let's go! I'm throwing a flashbang! I'm throwing smoke! En peek. Nice. Vill någon stoppa eller? Boys. En av tre. En Flashback! Jag smakar mitt kort. En close, lång. Jag har det. Push mörket. 88. Det var mitt. Från B, det är bara en B. Det är bara han en B. Du borde köra B. Jag köra på annan. Jag är omärkt. Jag kom bakom mörk mot dem. Ja. Yes. Var ner han? Han var utanför. Tajt. Får han steppa? Han steppar utanför. Oh my god. Throwing fire. Paul. Nice. Utan mig. Tog 80 på honom mitt. Han har 20 HP. Går ut mot mig. Ja, jag har flash. Okej. Flashar bara nu. Kom till lägga. Jag håller honom på. Okej. Om man saver, var ligger det AWP någonstans? Det ligger ute mitt. Han har AWP. Han tog upp en AWP och sköt mig. Ja, men om det var... Hade inte de AWP sen innan? Men jag tror fan han kommer savea. Spring hål i risen. Och spring till mitt på. Tror det kan ligga en AWP där. Ja, han tagit upp den. Tänkte jag döda fan den till och med kommer på nu. Alltså han kan vara kan inte fan. Vad gör du? Jävla gaulning. Gaulning. Jag kan lägga en AK också om de behöver. Ja, nu köp. Kan vi läppa in BTS om de inte antenadar? De är rätt. Då har du bomb. Jag går mitt. Jag lägger flash eller? Ja, gör det. Jag kan flasha galler. Flashback. Har köpt... akta lång. Wow. På close till vänster. 66 och 50. Båda är till vänster alltså. Kommer du av?
Okej. I'm throwing smoke. Nej. I'm throwing smoke. Nej, alltså var... We know that they're low on cash and we're just rushing. B. Makes no sense, bro. Oh my god. Ja. Oh. Fan, de hade lite pengar också. Det kliar ju i fingrarna. Let's go, let's go! Känner jag att vi vinner nästa dag. Ja. Jag ska ta igen. Man dubbel av att vi liksom stått med en inne mitt, bra. Ja, han var inne mitt. En B-platta. Backar ut mitt, tror jag. Ja, B-platta. Han har gjort långs. Jag lagt CV. Han är höger. Höger. Vänta, till två. Jag får light, jag får fan inte höga lilla. Ska vi ta långa eller? Ja, vi gör det. Jag ska åka hörnet åt dig, lägg två flaschen när du kör, eller en flaschen när du kör. Lägger yes. Jag lägger den upp. Jag kommer bara på. Flashback! Flashback! Ja, vi har piken. Jag har dem. Smoke! Jag är grov. Ah! CT, CT. Mycket smoke. FDL is fucking... Jag har ingen smoke. Dålig. Två CT, en höger, en nära. Sorry. Sorry. Bitt. Kan vi runna upp där? Här då. Nej, okej. Du kan skjuta mig. Nej, du. Då kör. Okej, det är mot side. Vänta, vänta. De är med på den. En till. Till vänster. Ja, side. Future terrorists win. Äckligt sista. Två nu nästa. Ace är just, eller Ace spelar ju bara, så han utmanar hela tiden. Det är hans PC. Så det är bara... Oh, fan, han är ju mega utmanad. Ja, två flashar om du vill. Jag flashar en till. Jag lägger en till flash. Ja, men P är en CV. Han är uppe i mitt. Nej, ta sista nu. Kom igen, ta det. Kan någon smoken, lång smoken? Ja. Jag kan, men jag hade B-spawn. Eller snackar om hörnet. Ja. Oh. I'm throwing a flashback. Jag lägger sen flash. Ja, nu är vi. Då är vi redan. Pusha i hörn. Akta aggro CV. Han pushar mitt. Ja, lång. Jag backar. Jag sätter mig grov. Känner CV nu. Då ser vi. Pusha mitt. Pusha mitt. Är det bara att stiga dem CV? En ut. Kör den boys, jaha, man låter. Han drapp. Två lån! Vad heter det? En till CV. Jag måste ha honom. Kåret på David. Ja, eller man får honom. Fucking bomben ligger i CV. Han vet om det också. Vad var han på? Han var eller men klickade ner mot mig. I'm throwing smoke!
Ja, vad kollar du bak på CF för? Nej, jag vet inte. Jag trodde man hade pushat mörka. Läskigt. Jag kan köra B. Jag kan hålla B. Jag kör alla mig. Jag har ingen A. Vinner vi pickar! Det är jag. Yeah. Let's go. Tåg in i mitt. Ingen. Jag kommer pre-nöjda B. Laga folk. Ingen har koll mitt. Kommer ut mitt, tror jag, alltså. Shit, jag kommer ut mitt, tror jag. Jag kan fräscha mitt. Jag fick mitt från A. Många var laga, alltså. Mitt, en. Nice. En till där. En mörk. Två mörk. Alla tre. Jag är längst i platta. Ja, jag är ner. Jag är körd. Alla tre förbi. En är på hål. Kommer vi rusha mörk så att vi kan. Hål och längst på platta. Close hole. Next inside. Let's go, people. Suicide. Jag vet. Kan vara en ute mitt. En mörka. Jag är på toppen. Ingen, det är nog B. Två mörk. En till. Nej, tre inne B typ, tror jag. Kan vara två eller tre. Oh my god. Det är en bomb has been planted. Flashbang. En 20 mot ett sånt. Okej. Nej, inte då! Config. Fucker, hit me with the deagle. Hjälp han lång nu, försök. Vi har bara 3 4 Ja, alla där kanske. Akta in mig. En har sagt 30. Försök CT. En är CT. Let's do this. Kan någon smoka mitt eller? Jag har ingen. I'm sorry that it is in Swedish guys, but I like the best. I don't have Swedish people in this team. Har ni crushat? Vill du blame mig? Ja, jag crushar. Jag går på så här, sätter den här på det. Där nu. Go. Smoke! Det är ingen. Nice. En lång. Kör på. Två långt, tror jag. Där ska man till utanför långs. Den där toppen. Ingen flöj lång. Sätter mig fucking bara bilen av. Inne i benen, alltså. Inne i porträn. Utan lådan. Du är lång. Bomben ligger lång. FL. Don't. Jag kan köpa. Ingenting makes sense. Jag kan lägga. Jag kan lägga. Ja, jag tar. Okej, jag tar. Jag kan flasha det långa nu. Vi går två långa. Ja, vi spänner. Jag ska inte. Jag lägger flash. Lägg av. Jag lägger smoke också, okej? Kan smoke. En låg. Jag ställer mig lite. Ja, den kör in B. Ja, oh, vad dåligt. Kör in B många. Ja, det ringer.
Är ute mitt till vänster, ute mitt till vänster. Close, här går. Bomb has been planted. Jag undrar vad det gick. Som är söv. Ja, jag kan göra. Du vill köpa, eller vad? Mm. Jag smakar mitt nästa. Let's go, people! Ja, vi vet. Throwing flashbang. Kan droppa så. Han tar dem. Throwing a grenade. Det kommer längre in. Ingen söv. De har långt. Jag måste dem nu. Jag har bara sett. Kommer ner en flash långt. Kan någon av er ta sig över så lite mer koll? Det är vid. Två av pit, två av pit. Till, platt. Nice. Kan de flasha långt? Ja, jag kan flasha, men de står bara hållet tror jag. Flashback! Okay. MR. Smaken är dog. Ett HPB, ett HPB, fyra HPB. En AB, eller AVP på platta. Kan du boosta upp mig? Sista AVP på, eller bara platta, lång platta. Grenade out! Hey, you guys see that? The grenade, smoke. It fucked it for him. Remember to update, bro. I don't know if I put it to hide. Slevin, Kilevra. I will try it, bro. I will try to remember. Let's go. Ah, I can flash now. Akta long, akta long. I flash long. Kan flasha till om du hörs. Lägg till, lägg till. Det är båda. Så kan vara nära en grann. Sista skadade 58. What the fuck ska hon ha? What the fuck? Många. What the fuck did you? Two TKs. What Aiken AVP should I buy? I have like chronic lunar seam, not from Norway Big Boy. Bro, I'm not that good with skins. Smart, master, I'm smart. I can I peek along. You should have Eek now, but you don't know if they're force because of the fucking money shit. Jag kommer support i början. Han smoking. Yeah. Inne B, en digel. Kommer, öppna sig inget. Inget mer tror jag. Chilla nu Kenneth. Xbox. En bara. Vänta in en till. Ser det. Vem var fan? Jag hoppar, en som hoppar upp där. Aha, okay. Hello the crown, how are you doing bro? I have no idea with what skins you buy, man, I'm not that good with skins. Buy an AV pass man, if you can. Ingen peak. Jag lägger folk steppade mörka. Men jag kan ta B, kan ni ta mitt tycker jag, stegga B. Mm-hmm. Han gick ut långt. Han pushar själv. Throwing flashbang. Smok med flit, jag vet. Jag lägger en flash åt den. Så lång, bomb lång. Inte CV. Han är close mitt. Nice. Okay. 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 Han kan vara side. Det är två kvar. Ned på honom. Femte på honom. Bara gruppa, gruppa. Hoppa. Fuck, ser han inte. Hey, en lång. En lång och en. Vart var den andra? Ja, en uppe side. Lång. Femte bomb låg lång.
Alltså va? Hur dör han inte? 30, jag träffade han bara en gång. Best one, fake for the sub bro, I appreciate it my man. Jag lägger. Jag lägger. Fuck! Jag lägger bara en. How could I only hit him once? Jag kan flasha långa, jag kan flasha långa. Dropp du där, dropp du där. Jag lägger. Jag flashar en. Mycket lång. Kom en till. En till. Han är blå. Jag flashar inte. Kolla mycket på sätt på nu. Ja. Ja, en till lång. Tre lång. Jag vet, kan gå nära. Ingen nära. Är du inte? Ja, han är inte CV. Alla lång. Jag kan inte så lång. Jag vet inte ens var någonstans då. Fuck, it's a... En till ska vara 50. Nice! Vad jävla shouldn't play. Nej så fan, fan vad jävla blev i grop. Jag tar den. Jag ligger på en mitten igen. Kan du bota mig, säger jag, handmark? Move it! Ja, minnen här. Oj, dålig fråga. Ingen pik, ingen snabb. Jag målar två B, jag målar två B. Okej. Jag har pusten, jag har pusten. Nice, pusten. Yes. Jag kan ta långa istället. En till, jag stannar bakom. Tid, spyt, gå se. Big box. En. Jag håller dig. Också. Yeah. Fryberry 1v2? Wasn't it 1v3? I think it was 1v3 guys. I don't know, maybe not. Jag lägger HE logis. Mollar det. Flash Hulk my friend, are you a lover or a fighter? Bro, I'm a lover, of course. Han är där som piker. Jag flash long. Ja, 4, 50, 70, 20. Jag lägger smoke upp på honom. Har du pika av fel? Ja. Han smökar C1. Ser ingen mer. Den ser C1 basen. Han står bara och kampar i C1, han håller nog rutten. Och han springer på CV. Fan. Please don't be in pit. Ja, det är du. Rip again. Nice try. He does it again and again and again and again! Fryber! Ja, skit i långa helt och hållet. Jag boostar upp i 2 CV. Okej. Jag lägger en HM igen, jag smakar B. We're wasting time, let's go! Smoke me. Går det bra? Shit, spel alltså. Jävla. Fram med CV, HSAT. En till. Nice. Kan springa fram längs kant och långa. Nice. Ja, en till. Fan. Det är bra. Smoke och söver. Han kan gå och söver va? Ja. Nice. Vilken hit har du? Jag lägger den. Jag har ingen armors. Jag kan lägga. Jag lägger den. Halva armor. En smoke. Jag har ett bara inne. Ja.
Jag har också halvarmar. Jag boostar er CV igen. Jag boostar er CV. Ingen dropp, ingen peak. Akta, jag kommer spela från side. Akta B. En digelmörk. Gå upp platå, gå upp bigboxen istället. En lille mörk. Två lille mörk. Okej, det är fuck. Behöver vi inte utmana jättemycket. Nice. Bomber lägger. En till. Ja, jag går ner mörk. Nej. 40 på. En mörk dog. Två lille mörk båda alltså. Jag spelar från B-site. Bigboxen. Digel, båda bara. Digel och... Nice. Det vann jag skada. Kan upp se det. Jag håller bara CV. Ja, jag kommer bara hålla B. Smaka fix. Ta sista också. Micke, kan du undgå då? Ja, jag lägger. Jag måste köpa för lama nu. Ja, jag kan lägga. Bara picka dollar. Har jag mitt. Let's go people. Deploying flashbacks. Gå CV, gå ni bara CV, gå CV. Behöver inte boosta, ni kan gå lite. Lägg en flash. Smoke flash lång. Kan vara snabbare. Jag ska hoppa så. Mm, gör det. Jag försöker stå till flash. Flashback. Jag ser ett spawn från långt. Vänta, lång. En till lång, död. Han är död. Nej, mitt. Jag ser det. GG, almost 40 bomb. Oh yeah, guys.